Hej och välkommen till den här målarvideon med mig, Åsa Sjölander. Idag ska vi göra ett helt landskap med en skyline av en stad. Och vi börjar med att förbereda pappret. Och vi ska börja med att måla vått i vått. Och om du tycker det är svårt att hinna med och bli klar när du målar vått i vått så har du ett supertips här. Jag blötlägger baksidan på pappret. Och sen när jag lägger det på en plastskiva eller kanske direkt på bänken så sitter det som klister. Nu kan du också se att pappret böjer sig utåt lite grann och så blir det när man fuktar det på ena sidan. Så för att få det att böja sig tillbaka och ligga platt så fuktar vi även den andra sidan. Genom att blötlägga pappret riktigt ordentligt så låter vi fukten tränga hela vägen in. Sen även om det här torkar på ytan så finns det en del fukt i kärnan som hjälper oss att hinna måla vått i vått innan pappret torkar. Nu ska jag låta det här sjunka in medan jag blandar färger. Mitt papper är ju tjockt, det väger 425 gram. Om ditt papper är tunnare kan du behöva spänna upp det med såna här klisterremsor för att det ska hålla sig plant hela vägen ut. Det kommer att hålla sig plant på den här skivan. Men så fort det börjar torka så kommer det att slå sig lite grann. Det går också att stryka det med ångstrykjärn för att platta till det efteråt. Då förbereder vi färgerna och jag sprayar min palett. Det hade jag också kunnat göra före jag förberedde pappret så att vätskan tränger in i färgerna. Då blir det mycket lättare att få loss pigmenten. Jag har en förlaga här så jag kollar på färgerna vi ska blanda till. Det vi gör vått i vått det är himlen och havet och hela den här staden den kommer sen när pappret har torkat igen. Så de färger jag ska förbereda det är grått i himlen och sen har vi några små blå fläckar. Det är även lite gult i den här även om det inte syns på videon. Och sen har vi då havet som får en diskret färg, den är blågrå. Och havet ska få ta väldigt lite uppmärksamhet i just den här målningen. Så jag ska förbereda några färger här. Och som vanligt är min palett väldigt skitig. Jag behöver rena färger för den här målningen så då är det bara att torka ur den. Och så glömmer jag av att kamerastativet står lutat mot målarbordet så det är därför det är jordbävning för dig just nu. Men det kanske känns lite mer som att du är på plats. Alright, vi börjar med den här blåklara färgen i de små fläckarna. Det är Cerulean Blue. Så jag ser till att förbereda en kraftig blandning här. Den vill jag ha mycket pigment av. Och så har vi lite grann gult och jag förbereder 2 gula. Jag har Winsor Yellow som är den här ljus citrongula och sen har jag en gul locka. Den här guldfärgade. Så får man gå lite på känn vad som passar in när man målar. Och sen ska vi ha den där grå färgen högst upp och det är Neutral Tint. Och här blandar jag faktiskt till en riktigt svart blandning. Man kan inte tro det men den behöver faktiskt vara rejält mörk för att ge effekt på himlen. Och det beror på att vi målar vått i vått. Så det är mycket vatten inblandat. Det kommer se mörkt ut när vi målar men sen när det torkar så bleks det rejält. Så var modig. Och om du inte är van vid att måla vått i vått så kan du ju testa först och se hur mycket det faktiskt bleknar. Ta en före- och efterbild på torkningen. Så en rejält svart blandning. Och så återvänder vi till pappret. Nu är det här pappret fuktigt inuti men på ytan så är det torrt så jag ser till att blötlägga igen så att vi kan använda fukten för att få spridning på färgen. Och då lägger jag ett tunt lager med vatten. Det ska inte flyta. Men det får inte vara några torra fläckar någonstans. Då har det äntligen blivit dags att måla. Och då ska vi börja med de här blå hålen i molntäcket. Och då tar jag en liten pensel. Om du inte är van att måla vått i vått så rekommenderar jag en mindre pensel. Så att du lär dig hur färgen sprider sig. Annars finns det risk att du tar för mycket vatten och då får du ingen kontroll på färgen. Så jag har mycket pigment i den här blå och så lägger jag på den i små fläckar och tänker liksom att när man ser på molnen så går de i streck över himlen. Och sen går jag i direkt med lite gult. Oops, nu blir det skitigt. Då jag torkar ur penseln.
Och det här gula som jag lägger på här, det kommer torka så otroligt blekt och ljust att det knappt syns. Nu är det dags för de mörka molnen och då tar jag en stor pensel, rejält med färg, och nu ser du ju, det här ser väldigt svart ut. Men det är härligt att ha en dramatisk himmel, så var modig. Bäst att lägga på. Nu använder jag svepande drag, halvcirklar, halvmånar om du vill kalla det. Och de är störst högst upp och sen blir de mindre och mindre närmare horisonten. Och jag försöker också att göra molntäcket mörkast högst upp. Och här kan jag få arbeta ett tag. Och tack vare att pappret är fuktigt så har jag tid att göra det. Jag kan gå in och lägga på mer färg. Jag kan gå in och korrigera och mjuka upp det här. Här kan du se att färgen har fjädrat ut lite grann neråt. Det kan du behålla om du vill, det ser faktiskt ut som regn. Men om du inte vill ha det kvar, då torkar du av penseln. Och så suger vi upp vatten här så att spridningen stoppas. Jag gjorde en miss i filmningen, men som du ser så har jag lagt på en lätt färg på havet. Det behöver inte vara exakt den här nyansen. Jag har blandat blått, grått, gult. Det kanske till och med finns lite rött där i. Och det är samma sak här. Längst ner så har vi breda stråk och sen ljusnare av uppåt. Och jag väljer att lägga på hellre för lite färg än för mycket här. Man kan alltid gå på med mera efteråt. Så försiktiga drag, och som du ser, jag arbetar fortfarande vått i vått. Och jag har god tid på mig att göra det. Lite smalare streck här uppe. Jag kan gå tillbaka med en torr pensel och suga upp färg om jag vill ha vita reflektioner, ljusspeglingar i vattnet. Nu är jag färdig med vått i vått och då lyfter jag av pappret från den här plastskivan så att det torkar fortare. Vattnet har ju ingenstans att ta vägen där på baksidan. Så jag lägger ner det på träskivan och sen återvänder jag en stund senare. Så nu är jag i ateljén på kvällen. Jag har skissat upp med en blyertspenna bara enkla former. Någonstans vill jag ha en spira, någonstans vill jag ha lite högre byggnader. Och sen har vi maskeringsvätska som jag ska lägga på. Och jag ska använda den här för att skapa lite glitter i staden, så jag kommer lägga på punktvis med maskeringsvätska. Och då tar jag en gammal sliten pensel och lägger på lite här och där. Så snart den har torkat så börjar jag måla ett första lager på staden. Jag kommer göra 2 lager och det här första lagret är en lätt blå färg. Och då använder jag en platt pensel för att jag tycker det är lättare att strukturera byggnaderna. Så jag målar horisontella linjer och vertikala, lodrätta linjer. Och så fyller jag bara ut skissen. Om du vill kan du hoppa över det här första blå lagret och gå direkt till det som jag ska göra nu. För nu har det torkat och då ska jag gå på med kraftigare färger, varmare färger, så det är brunt och gult. Jag kommer blanda det med rött och svart.
Jag ska lägga till en effekt på vattnet och då använder jag en rund pensel och en lätt tunnblå färg och lägger i större streck längre ner här och sen blir de tunnare och sitter tätare samman högre upp på pappret. Se till att det får torka ordentligt innan du gnuggar bort maskeringsvätskan. Då kan du använda fingret eller ett suddgummi. Om din bild ser blek ut så är det bara att gå på med en mindre pensel och mörkare färg. Du skulle också kunna teckna med en penna här om det känns bekvämare för dig. Jag passar också på att lägga i kraftigare, klara, mättade färger. En del rött och gult får hoppa in i den här bilden. Jag lägger in lite grönt också. Jag tror inte jag sa det i början, men den här idén fick jag av en kursdeltagare i somras som sa att hon brukade pausa tvn och måla av det hon såg. Så det gjorde jag en dag när jag satt och tittade på tv. Så den här bilden är inspirerad av den, så det kan ju vara ett hett tips. Nu är den här bilden klar. Om du vill se mer av mig mellan YouTube-gångerna så finns jag även på Instagram där du hittar lite bilder och sånt där. Annars så ses vi igen om 2 veckor. Du har det så bra så länge. Hej då!